jag ska bestämma ekvationen för en sekant i kurvan som går genom de här punkterna. För att räkna ut ekvationen till sekanten så måste jag veta y-koordinaten till de här olika x-värdena. För att sen kunna räkna ut lutningen för en sekant genom de här punkterna. Och sen då svaret här. Så det jag gör det är att jag räknar ut f av minus 2. Minus 2 upphöjt till 4 minus minus 2 upphöjt till 2. Och då tar jag och räknar ut det på räknedosan. 0,5 gånger minus 2 gör parentesen, det är viktigt, upphöjt till 4, annars blir det lätt fel. Och så sen minus parentes minus 2, slutparentes upphöjt till 2. Och det här är lika med 4. Och så sen f av 1. Det är 0,5 gånger 1 upphöjt till 4 minus 1 upphöjt till 2. 1 upphöjt till 4 det är 1. Så det här blir 0,5 minus 1. Det är lika med minus 0,5. Så att då vet jag mina punkter. Det är när x är minus 2 så är y 4. Och när x är 1 så är y minus 0,5. Så då har jag den här andra punkten. Och vet jag de här båda punkterna så kan jag sen då ta och räkna ut tangentens ekvation. För tangenten ser ju ut på följande sätt. Y är lika med kx plus m. Så jag räknar ut k-värdet. Y2 minus y1. X2 minus X1, det är lika med 4, jag låter det här vara punkten 2, 4 minus minus 0,5 delat med då X2 som är minus 2 minus X1 som är 1. Och vad blir det här då? 4 minus minus, det blir plus, så det här är 4,5 delat med minus 3 sådär. Så 4,5 delat i minus 3. Det är detsamma som minus 1,5. Så att då vet jag k-värdet för linjen. Så det är y är lika med minus 1,5x plus m. Sedan väljer jag en av de här punkterna och de är lika bra eller lika dåliga vad man nu vill säga. Så vi kan ta den här som innehåller heltal. Men det skulle gå lika bra att jobba med den. Sätter in 4 istället för y här. Så 4 är lika med minus 1,5 gånger minus 2 plus m. Minus 1,5 gånger minus 2, det där blir 3. Så det är 4 är lika med 3 plus m. M är lika med 1. Så jag får att y är lika med minus 1,5x plus 1. Och där har jag då tangenten. Förlåt, sekanten. Sekantens ekvation är y är lika med minus 1,5x plus 1.